på valdagen? Johan. Johan ska rösta. Välkommen till vallokalen. Här är valsedlarna. Tack. Det är första gången jag röstar. Kan du förklara lite? Ja, gärna. Du tar valsedlar och går bakom en valskärm. Lägg tre valsedlar i tre kuvert. En gul för riksdagsvalet. En blå för landstinget. Och en vit för kommunen. Okej. Johan röstar. Kan jag få se din legitimation? Ja, visst. Johan tar fram sitt körkort och sitt röstkort. Varsågod. Tack. Jag lägger dina kuvert i valurnan. Okej, tack så mycket. Tack för att du röstade.